Bästa utländska film. Capernaum i regi av Nadine Labaki. Marriage Story i regi av Noah Baumbach. Parasit i regi av Bong Joon-ho. Bästa dokumentärfilm. Främling i regi av Mikkel C. Karlsson. Josefin och Florin i regi av Ellen Fisk och Joanna Karlberg. Transnistra i regi av Anna Ebon. Bästa kortfilm. Excess Will Save Us i regi av Morgan Ciurla Petit. Ingen lyssnar i regi av Elin Övergård. Psychic i regi av Tova Mozart. Bästa visuella effekter. Bert Derrick och Kai Stevman för effekterna i Eld och lågor. Torbjörn Olsson för effekterna i 438 dagar. Andreas Wicklund för effekterna i Aniara. Bästa scenografi. Theo Baramiste för scenografin i And Then We Danced. Anders Hellström, Frida Ekstrand Elmström och Niklas Nilsson för scenografin i Om det oändliga. Pater Sparrow för scenografin i Eld och lågor. Bästa originalmusik. Jon Ekstrand för musiken i 438 dagar. Nathaniel Mekali för musiken i Eld och lågor. Johan Ramström för musiken i Sara med allt sitt väsen. Bästa mask, smink. Jenny Fred för mask, smink i En del av mitt hjärta. Anna-Karin Lock för mask, smink i Kvick. Och Madeleine Gaterud och Therese Sandersson för mask, smink i Eld och lågor. Bästa ljud, ljuddesign. Andreas Frank och Fredrik Dalenfjäll för ljudet i 438 dagar. Claes Lundberg för ljudet i Josefin och Florin. Christian Holm och Niklas Skarp för ljudet i Jag kommer hem igen till jul. Bästa kostym. Margret Einarsdottir för kostymerna i Eld och lågor. Clinton Boise för kostymerna i 438 dagar. Anna Hagert och Anna Karlsson för kostymerna i En del av mitt hjärta. Inte du. Nej. Bästa klippning. Erika González, Kristin Grundström och Carolina Bengtsson för klippningen av Josefin och Florin. Rickard Krantz för klippningen av Kvick. Anna Eborn för klippningen av Transnistra. Bästa foto. Lisa V. Fridell för fotot i And Then We Danced. Ragna Jorming för fotot i Kvick. Aril Vretblad för fotot i Eld och lågor. Bästa manus. Levan Akin för manuset i till And Then We Danced. Roy Andersson för manuset till Om det oändliga. Lisa Arskan för manuset till Ring mamma. Erland Loe för manuset till Kvick. Bästa manliga biroll. Thomas von Brömsen för rollen som morfar Helmer i Sune Bestman. David Densick för rollen som Sture Bergvall i Kvick. Ulf Stenberg för rollen som Mattias i Främling. Bachi Valisvili för rollen som Irakli i And Then We Danced. Bästa kvinnliga biroll. Evin Ahmad för rollen som Maggie i Ring mamma. Alba August för rollen som Jenny Kytin i Kvick. Sissela Ben för rollen som Karin i Sune Bestman. Bianca Cruzeiro för rollen som Isagel i Aniara. Bästa
manliga huvudroll. Levan Guldbaggen för rollen som Merab i And Then We Danced. Jonas Karlsson för rollen som Hannes Råstam i Kvick. Johannes Kunke för rollen som Anders i Jag kommer hem igen till jul. Gustav Skarsgård och Mattias Varela för sina roller som Martin Chibi och Jonas Persson, Johan Persson i 438 dagar. Bästa kvinnliga huvudroll. Pernilla August för rollen som Britt-Marie i Britt-Marie var här. Vigdis Hentze Björk för rollen som Johanna i Fågelfångarens son. Emily Garbers för rollen som Mima Roben i Aniara. Sanna Sundqvist för rollen som Nicky i Ring mamma. Bästa regi. Levan Akin för rollen för regin i And Then We Danced. Roy Andersson för regin i Om det oändliga. Jon Holmberg för regin i Sune, Best Man. Pella Kågeman och Hugo Lilja för regin i Aniara. Och slutligen bästa film. 438 dagar i regi av Jesper Gansland. Producenter Sandra Harms och Carl Fredrik Ulfung. And Then We Danced i regi av Leona King. Producenter Mathilde Dedi och Katie Danielia. Om det oändliga i regi av Roy Andersson. Producenter Pernilla Sandström och Johan Karlsson. Sune, Best Man i regi av Jon Holmberg. Producenter Malin Söderlund och Linus Stör Torell. Transnistra i regi av Anna Eborn. Producenter David Herdis och Mikael Krutkiewski. Det var allt. Det var allt. Tack. Tack så jättemycket.